Lejon. Giraffe. Flodhäst. Krokodil. Noshörning. Elefant. Apa. Zebra. Saxofon. Trummor. Munspel. Dragspel. Trumpet. Flöjt. Gitarr. Violin. Piano. Klarinett. Uggla. Bi. Älg. Fågel. Björn.
Räv. Snigel. Nyckelpiga. Igelkott. Häst. Kanin. Tupp. Ko. Får. Gris. Kyckling. Hund. Katt. Båt. Traktor. Grävmaskin. Brandbil. Räsebil. Ambulans. Motorcykel. Cykel. Tåg. Lastbil. Polisbil. Buss. Helikopter. Thank you.
Rymdraket. Bil. Flygplan. Var är munspelet? Munspel. Var är dragspelet? Dragspel. Var är saxofonen? Saxofon. Var är räven? Räv. Var är apan? Apa. Var är ugglan? Uggla.